Ja, så här tog man ackorden i Lush Life. Då tog vi C så här. Första bandet, andra sträng. Och så spelade vi tre strängar. Två gånger. Sen tog vi A-moll. Och då gjorde vi så här. Andra fingret på andra bandet, fjärde strängen. Och då spelade vi fem strängar. Så här såg det ut. Första fingret här, som på C. Och så lägger man till bara andra fingret här på andra bandet, fjärde sträng. Och sen kom E-moll. Ser ut så här. Två fingrar, sådär. Och det är på alla strängar. E-moll. Och sen blev det D. Som ser ut så här. Andra fingret där. Första fingret där. Och tredje fingret där. Och då spelar man på fyra strängar. Så då kan det bli... Men nu vet ni i alla fall vilka ackord det är. Lycka till!